konungen lämnat den yttre borggården då tillsammans med prins Carl Philip. Och Roger, under tiden så stod ju resten av kungafamiljen och gäster på den här då nyinrättade balkongen. Ja, men precis. Många gästerna börjar lämna balkongen nu. De svenska kungligheterna som är kvar, drottningen och prinsessan Madeleine här i bild och kronprinsessan. Prins Daniel som alltså fyller 50 år idag. Firar svärfar kungen. Det har också varit andra hedersgäster på balkongen från de övriga nordiska länderna. Det handlar alltså om det norska kungaparet, den danska drottningen, det danska kronprinsparet och Finlands och Islands presidentpar. Det är alltså en nordisk samling idag för att lyfta fram den nordiska samhörigheten, något som alltid kungen har tyckt varit väldigt viktigt. Och det här är den här då balkongen. Det måste vara en betydligt trevligare plats att stå på än det där väldigt trånga fönstret där vi har sett kungligheterna tidigare. Så är ju alla gånger. Det var väldigt opraktiskt att klämma in hela familjen i det där lilla fönstret. Det har behövts en slottsbalkong länge. Och den invigdes i våras i samband med kungens födelsedag. Så den används även under nationaldagsfirandet. Så att den har fått visa upp sig ett par gånger i år. Så är det med det. Vi har fått lyssna till väldigt mycket vacker musik. Det var Julians fanfar och det var kungssången, jubileumsmarsch för Sverige i tiden och så hyllningsmarsch till Carl den 16 Gustav. Och det då var då livskvadron ur livgardet avlöser då livkompaniet ur livgardet. Mörkblå och ljusblå uniform som är av sent 1800-tal ute på plan, för det blir ju såklart det vi har pratat om tidigare. Sångarhyllning kommer vi att ta del av om en liten stund. Men nu har hans majestät tagit sig upp till balkongen med resten av familjen. Vi kan konstatera också att av kungens barnbarn så är det enbart prinsessan Estelle och prins Oscar som har medverkat i dagens aktiviteter. Vad det beror på, det vet vi inte, men det kan ha att göra med att det är de som formellt tillhör kungahuset, medan de andra barnbarnen enbart tillhör kungafamiljen. Det är lite svårt att skilja på de där två begreppen, men tanken är att de ska inte ha officiella uppdrag i framtiden, och det kanske är något som föräldrarna också, kanske både från prins Carl Philips och prinsessa Madeleines sida, tycker är lite skönt att de inte har med alla sina barn idag. Ja, och då att man har gjort den där distingeringen, det är väl så, då kan de unga barnen när de växer upp välja utbildningar och arbeten på ett helt annat och mycket, mycket friare sätt. Visst är det så? Det är precis så det är. Det förväntas inte att de ska företräda kungahuset och uppbära apanage, utan då ska de forma sin egen vardag. Det där var